God morgon. Idag ska vi på roadtrip. Klockan är 04:13 och vi ska till Skåne. God morgon. Vi börjar i Skåne. Efter månader av förhandlingar står det nu klart att Skåne tillhör Sverige. En förhandling som enligt Löfven tagit alldeles för lång tid att lösa. Delar av befolkningen i Skåne har nu radikaliserats efter beslutet. Regeringen avråder därför svenska folket till att överhuvudtaget sätta sin fot i Skåne under rådande omständigheter. Vi har många döda som försöker fly. Häng med! Och vad ska du göra i Skåne kanske ni undrar? Okej, så vi är så här hos Brunnsbergs och... Jag får inte tag på Bryson när vi skulle åka för 10 minuter sen. Och det kan bli ett problem. Du har kommit till 0. Han har dock lämnat nycklarna i, så vi kan ju ta och sätta igång och försöka få tag på honom ändå. Men jag vet inte. I alla fall, anledningen till varför vi ska ner till Skåne är för att vi ska hämta en häst. Och i mitt jobb så... krävs det ibland att man gör lite så här spontan resor för att man hittar något bra. Så att vi ska ner och hämta en häst i Skåne. Ja, jag startar väl bilen så får vi se om det går, om jag får tag på honom. Han skrev nu på Facebook att han skulle komma, så vi får väl se. Men i alla fall så kör vi. First stop. Ja, Bryson kom till slut i alla fall. Så att vi åkte direkt. Jag var lite irriterad så jag orkade inte filma riktigt. Men första stoppet nu på McDonald's i Strängnäs. One step closer to our dreams. Well, Skåne is not our dream, but yeah. You know. Vart är vi på väg? På 10 poäng. Vi reser västerut mot plats där Björn och Kalle är kända figurer. Både trakten och orten är ringmärkta. Ringmärkta, vad betyder det nu då på rebusspråk? Det var något med fåglar, det kan ju ringmärkta möjligen. Björn eller, och Kalle, och... vi är västerut. Vi åker... Och vi är i Norrköping innan vi ens hann, innan det ens hann bli ljust. Och Bryson är fortfarande vaken. Ja, du försov ju dig. Du försov ju dig, din lilla skit. Så, vi har fixat lite Red Bull och lite sandwich pepparkaka. Jag har ett löfte till mig själv och det är att varenda gång jag går in på en mack så måste jag leta efter sandwich pepparkaka. Och om jag hittar den då måste jag köpa den oavsett om jag vill ha den eller inte. Och vi hittar. Yay! I Skåne och det är fan kaos här alltså. Shit, de är så radikala här. Jag vet inte om jag vågar sätta min fot utanför bilen. Men vi har hämtat hästen och den är söt och snäll. Och nu ska vi hem
Men först så måste vi till McDonald's, men jag vet inte fan om jag vågar. Alltså, det här landet, jag menar det här tillhör ju vårt land, men jag räknar det fortfarande som ett främmande land, är radikalt och farligt. Det har sprängt så många bomber. Jag har precis hämtat en häst. Hur känns det? Har du någon kommentar? Nej, vad fan? Nej, det är pågen. Även om de syftar på en pöjk när de säger pågen. Det är nog en kille som har startat det bolaget tack för att han heter pågen. Ja. Så jag är äntligen hemma, men det finns ingen tid att förlora, jag måste göra mig i ordning, så jag hoppas det här fungerar. Jag glömde avsluta vloggen, så att jag gör det nu istället. Det är flera dagar senare, min helg var fullpackad med jobb, jag sov typ 2 timmar om natten. Men vad gör man inte? Om ni tyckte om det här, om ni vill se mer, så får ni gärna gilla, dela, prenumerera. But whatever you do, you gotta do it good. Okay? See you next time.